hejsan! Idag är det dags för en ny video i Let's Start With Art YouTube-hopp. Som är första fredagen i varje månad. Och all information om alla andra videos här i hoppet hittar ni i beskrivningen under denna videon. Sätter dem bak på så de inte är i vägen. Det är att jag limmar ner, det är för att det blir en så fin vit ram. När jag sen tar bort den när jag är klar. Och här är lite av färgerna jag ska använda. Så då börjar jag.